Grattis! Vilka är ni? Okej, upplägget är som följer. Idag tar 182 tjejer studenten. Minst hälften bor i villa. De har köpt lax, de har köpt skumpa, de har köpt. Jag vet inte fan allt de har köpt, men mycket är det. Det här är årets fest. Vänta nu, alltså, vi känner ingen av dem. De vill att vi kommer. Hur läget? Det ser bra ut mot grannarna. Det är bra. Nej. Det här är ingen mottagning. Ska din lillebror köra med? Mister, chef. Ja, vi ska väl ha en chaufför, eller? Bro, är han 16? Har han ingen körkort? Nej, han är aldrig körkort. Jag trodde du hade koll på den här tillställningen. Ja, vi har väl kontroll. Det är en röd buss. Du heter Rasmus, Ian och Frans. Det skulle jag visa honom. Han är som bestämmer. Bara brotta ner honom och ta och ta ner. Get down on your knees and fucking pray! Ja. Fast på svenska då. Vilken jävla dag. Tricket med att öppna en sån här skönhet ligger i